Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en adventskalenderöppning. Det här är inget mindre än Kiehl's. Och Kiehl's gör ofta en väldigt rolig kalender. Inte alltid superprisvärd, men alltid en rolig kalender. Och i år är den så fucking fin alltså. Jag tror aldrig att Kiehl's har gjort en så här fin adventskalender. Och jag har öppnat, men nu är min lilla basen. Jag har öppnat så mycket Kiehl's kalender genom åren så att jag vet inte vad. Jag gillar i regel Kiehl's produkter väldigt mycket. Åh, den är så fin! Men de brukar som sagt inte vara världens klipp ekonomiskt eller vad man ska säga. Så det är inte värt att köpa den bara för att du får ett helt grymt värde. Utan jag tror att man behöver ofta ha, och då talar jag bara av erfarenhet, liksom en förkärlek för Kiehl's tidigare och passa på att vilja testa märket eller så. Med det sagt så har de några produkter som jag absolut avgudar och köper för egna pengar hela tiden. Jag har köpt den här på Kicks tror jag. Ja, på Kicks har jag gjort den. Den är länkad här nedanför om ni är sugna på Kiehl's. Och som sagt, utseendemässigt så är det här på riktigt en av de sötaste kalendrarna i år hittills. Alltså den är så himla fin. Låt oss nu öppna lucka nummer 1 i Kiehl's adventskalender. Jag vill också säga det, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag lägger upp skönhetscontent året runt, men så här år så öppnar jag över 100 stycken adventskalendrar inom skönhetsspektrat. Det är så roligt, jag hjälper er att välja en adventskalender som ni säkerligen kommer tycka om i år. Nu hoppar vi in i lucka nummer 1 på Kiehl's adventskalender. Åh, så fancy. Vi har fått i första luckan deras Midnight Recovery Omega Rich Cloud Cream. Är den här ny? Jag känner inte igen just Cloud Cream. 14 ml, med andra ord, i stort sett en halvstorlek mot en fullstorlek. Gud, jag trodde att det var något annat först, men jag känner inte igen Omega Rich Cloud Cream. I think that's new. Is it? Jag kan ha fel. Så insatt är jag inte i Kiehl's sortiment, förutom att jag har några riktiga favoriter. Superspännande, den där ska jag definitivt spara och testa. Omega Rich Cloud Cream. Very exciting. Måste jag säga. Lucka nummer 2 då, ska vi se. I lucka nummer 2 så är det deras Powerful Strength Line Reducing Dark Circle Diminishing Vitamin C Eye Serum. Tyvärr är Kiehl's vitamin C-produkter en sån typ av vitamin C som min hud bryter ut väldigt mycket. Alltså inte i finnar utan jag blir röd, jag får såna här röda typ prickar och textur i min hud. Och det är egentligen inte Kiehl's fel att min hud är känslig mot den vitamin C. Men jag kan inte testa deras vitamin C-produkter tyvärr, så att när de har ingen åsikt om. Jag vet dock att den här är otroligt populär och jag ser den rekommenderas väldigt ofta i min smink- och skönhetsgrupp på Facebook och så. När folk efterfrågar just vitamin C-produkter så vet jag att den här är väldigt populär. Peptider och hyaluronic acid i sig också. Spännande, spännande. Låt oss se vad tean är. Den är här. Jag är lite feisty idag. Om ni såg förra kalenderöppningen här på min kanal. Ni som vet, ni vet. Calendula Serum Infused Water Cream. Man får säga vad man vill om Kiehl's alltså. Men deras namn på saker, det är inte lätt att uttala. Och det är alltid 665 000 ord. Det här är i alla fall deras Calendula-serie som finns i massa olika saker. Det här är typ en mer gel, luktar helt fantastiskt gott. En gelbaserad serie som är, alltså, det här är ju en water cream så det här är gelbaserad. Men det är typ som en lite lättare, inte så fet serie. Och jag är väldigt torr. Med det sagt så har jag hört otroligt bra grejer. Jag har testat några grejerna. Det finns ett ansiktsvatten i den här som jag tycker jättemycket om. Den finns kvar numera. Som jag tycker jättemycket om. Men jag har inte testat water cream än. So that's exciting. I have nothing to say. Lucka nummer 4. Oh, lilla, lilla Midnight Recovery. Standard, standard, standard. Jag är ändå glad. Tidigare år, alltså inte förra året, det var mycket bättre förra året, men året innan det är så, så har de haft såna här verkligen engångsprover, ni vet, typ i papper eller plast, såna här små, små. De har i alla fall gått över till de här typ ordentliga trial sizes, vilket jag tycker är väldigt viktigt. Kiehl's mål med en sån här kalender måste ju vara att man gillar en produkt så att man köper dem sedan i fullstorlek. Och jag tänker också att det är så man ska tänka när vi pratar om kalendrar som är från ett och samma märke. Man ska ha ett intresse av att vilja testa det märket och ha en, ja men du vet så, hitta sina favoriter liksom. Och då är ändå 4 ml av deras Midnight Recovery Night Concentrate, nej vad heter det, Midnight Recovery Concentrate bara, så tror jag att det här är en jättebra storlek. Nu ska jag skåla lite, det här är min Baby Yoda-mugg, jag är törstig.
Jag har bara vatten där i. Alltså, blir så torr i munnen av allt detta pratande. Trots att jag bara pratar hela dagarna. Men den här är i alla fall jättebra. 4 ml kommer komma dig längre än vad du tror. Det är ett väldigt oljigt, hudbarriärstärkande, återfuktande, lystergivande nattserum helt enkelt. Svin är trevlig. Ganska dyrt i full storlek, men jag hoppade över 5 bara. Nej, det gjorde jag inte. Värt varenda krona skulle jag säga. Lucka nummer 5. We have the cleansing oil as well. Den här är också jättehärlig. Det här är Midnight Recovery Botanical Cleansing Oil. Den heter Botanical. Jag vet att man kan bli lite rädd att det är mycket eteriska oljor och så. Men jag tycker inte att den doftar speciellt mycket. Den irriterar inte mig heller min hud speciellt mycket. Eller den gör den inte alls faktiskt. Den tar bort smink fint. Jättebra. Jag brukar spara de här och ha lite travel sizes. De här brukar man få med lite på köpet från Kills och så när man handlar från deras hemsida och sådär. Supertrevlig. Jag gillar som sagt överlag Midnight Recovery-serien. Det var därför som jag var såhär. Den här första då som hette Omega Rich Cloud Cream. Jag känner inte igen den. Alltså jag gör inte det. Och därför undrar jag om den kanske är ny. Vad händer här? Vad är det här? Vilken sida ska det här håret vara på? Ja, inte där tror jag. Men nu är det där. Ja, så tycker jättemycket om den serien. Men jag vet inte. Nej men gud. Vad är det här nu då? Är det för att jag har fläkten igång? Så tror jag att det var. Herregud, det är för att fläkten är igång här inne. Men det är fan varmt alltså. Och så är det fuktigt för att det regnar ut idag. I den här så är det Super Multi Corrective Cream. Firms, lifts, smooths, boost radiance, moisturizes, evens texture och enhances healthy complexion. Den här är jättetrevlig. Den här är också väldigt trevlig under makeup. Sitter jättefint under ditt smink och så. Jätte... Säg det igen. Den är jättetrevlig. Verkligen. Den är liksom rik men den är inte... luktar så gott alla krisprodukter. Jag vet inte alla gillar det med doft. Ofta så är det inga tillsatta parfymer i de här för övrigt utan det är eteriska oljor. Så det handlar mycket om vad man... föredrar och vad huden klarar och så. Den här är jättetrevlig under smink. Låt mig säga det igen, den är skittrevlig under makeup. Usikert humör jag är på idag. Det är för att det snart är helg hörni. Lucka nummer 7. Åh, det här tror jag är den som de marknadsför för lite till män. Alltså det är så fjantigt när hudvårdsföretag gör så här tycker jag. När de har för män och för women och så. Hudvård eller hudvård eller? Men det här är i alla fall deras Ultra Facial Oil Free Gel Cream. Jag har inte testat den av den enkla anledningen att Ultra Facial, de andra produkterna, är magnifika på min torra hud. Jag hoppas verkligen att vi kommer få krämen i burk. Denna liksom i denna kalender, för den är Holy Grail, älskar så mycket. Men gel oil free är inte min grej, den är väldigt lätt, jag har liksom sett den förut. Är perfekt om du är oljig eller... inte vill ha någonting tungt som sjunker in fort. Men jag vill ha något fett. Fattar ni? Bra. Då tar vi lucka nummer 8 då. Det har varit lite mycket adventskalenderöppningar den här veckan tror jag. Det har gått mig lite över huvudet tror jag. Eller mycket. Åh lilla pluppen, den här jättebra. Varför fick vi så liten? Kills, det här är Avocado Nourishing Hydration Mask. Vi brukar få en liten burk av den. I'm very sad, jag önskar att vi hade fått en större. Den här är jättetrevlig. Det är en väldigt lugnande, återfuktande fetmask som passar alla. Perfekt om huden känns torr, stram. Den har tagit lite extra stryk. Du har syrat lite mycket. Ja men du vet, alla såna här grejer. Du har varit på en ansiktsbehandling. Alla de här grejerna. Jättetrevlig. Det här är dock en pluttestorlek. Räcker typ till en omgång. Men den är jättebra. Vad var det för nummer nu då? Oh my god. Ja men jag kommer ändå till kanske typ 10. Inte riktigt kanske. Där är 10 så jag kan inte vara på den. Är det den vi ska ta nu då? Nej här är 9 så det måste vara 8. Ändå imponerad att jag klarade 8 luckor utan att slappa bort. Men det är märkvärdigt ändå. I lucka nummer 8. Ultra Facial Cleanser. Yes! Oh! Den här är så bra. Det här är alltså det jag menade då. Det här är Ultra Facial-serien och det här är cleansern. Supertrevlig rengöring som passar typ alla. Jag älskar det för min torra hud. Jag vet att Fredrik har älskat den till sin hud som har en helt annan hudtyp än mig. Jag har kompisar som är oljiga som älskar den här. Jag älskar den här. Jag tycker legit att Ultra Facial-serien hos Kiehl's är något utav det bästa man kan köpa. Och jag går väldigt mycket fram och tillbaka. Men det är väldigt, väldigt sällan som jag inte har Ultra Facial-produkterna hemma. Det är liksom en sån här riktig tröstserie. Jag vet att det alltid funkar när min hud är upprörd, när den inte är upprörd. Alla såna grejer.
älskar denna. 30 ml är också ganska käckt. Den här kommer jag lägga i min lilla reselåda med grejer jag tar med mig när jag åker någonstans och inte orkar släpa på alla stora saker. Lucka nummer 10 har vi fått ett litet serum igen. Daily Reviving Concentrate. I have not tried you. I have no idea what you do. I have no idea what, how to use it. Jag har ingen aning. Jag har aldrig sett den här innan. Jag känner inte igen den alls. Det kan vara förpackningen som lurar mig. Kanske känner igen doften. Ja, vet fan. Väldigt citrusig. Ja, vet fan. Jag har inget att säga. Söt och så. I don't know. Jag kan fan inte veta allt hörni. Jag vet så mycket. Men jag kan inte veta allt. Och jag kan inte heller minnas allting. Och jag får ändra mina åsikter. Bara så ni vet. Vad är det då? Åh nej, vad tråkig. For men. Body fuel. All in one. Energizing wash. For men. För att män har ju ändå alien hy. Så de kan absolut inte använda body wash som kvinnor använder. Går inte. Då ramlar huden av. Tråkigt. Orkar inte ens diskutera det med manligt och kvinnligt och skit. Alla kan använda allting. Jag hatar manligt och kvinnligt. En mascara kan vara mascara, rengöring kan vara rengöring. Män har ingen annan hud än kvinnor. Män kan ha känslig hud, torr hud, oljig hud, bla bla bla. Det spelar ingen roll. Bara för att mäns hudar är typiskt lite mer oljiga eller lite mer bla bla bla. Doesn't matter. Alla kan ha allting. Och därför blir jag provocerad utav for men grejer för att jag fattar inte. Jag vill inte heller köpa en adventskalender som det står for men på. För där är jag ju exkluderad. Hade det bara stått body wash så är jag ju inte exkluderad. För jag identifierar mig som en kvinna. Och tycker då inte att det är så roligt att få det i mina kalendrar. Då hade jag hellre sett, om de vill marknadsföra på det sättet, hade jag hellre sett två varianter av den. Alternativt inte alls. Ni fattar, jag orkar inte förklara mig. Jag menar inget illa. Lucka nummer 12. Det här är jättebra. Det här är också en av Kiehl's bästa produkter. Och det här är nästan en full storlek. 14 ml förresten. Men alltså det är en stor storlek, den här kommer räcka för alltid. Det här är också från avokadoserien. Men det här är under ögon ögonkrämen i samma. Och det är en väldigt väldigt rik ögonkräm som är fantastisk. Liten mängd under smink eller mycket på kvällen för att återfukta under natten. Skittrevlig avokado treatment under eye, chupa chupa. Mycket bra. I like a lot. 13. Fan också. Energizing scrub skin buffer for men. Alltså det blir okej, jag förklarar mig ändå för att jag vill inte att ni ska missuppfatta. Jag har inget problem med hela for men grejen egentligen. Jag vet att anledningen till att företag säljer produkter som det står for men eller for women eller gör saker rosa eller blått och så. Det är för att rent traditionellt så är det vi handlar med ögat. Alltså män tenderar att handla saker som det står for men på och sådär. Och det är liksom, det är så det funkar. Jag köper det. Men går jag in på Kiehl's och jag är mig själv och jag identifierar mig som en kvinna, använder grejer som är typiskt kvinnliga, jag gillar det, vet så, då vill inte jag ha saker som står för män. Och jag vet också de här doftar, det här är liksom så här riktig dubbeldusch liksom, och jag vill inte lukta dubbeldusch, jag vill inte det. Och då tycker jag att det är tråkigt, och tycker jag, ska man prompt ha produkter som det står for men, då tycker jag att kalendern skulle ha varit for men. Gör två eller ta bort de produkterna. Det hade varit likadant om den här hade varit rosa, luktat bubbelgum och stått för kvinnor. Då får ni marknadsföra den till kvinnor. Och vi vet allihopa, eller i alla fall om man är lite insatt i skönhetsbranschen, jobbat på i butik, håller på med det, jag gör lalala, att skönhetsprodukter är traditionellt marknadsfört till kvinnor. Och om det då inte står specifikt att kalendern är mer för män, då kommer jag tro att den är marknadsfört till kvinnor. Förstår ni vad jag menar? Och nu säger jag bara män och kvinnor. Jag vet att det finns, jag tycker, och jag vet att det finns fler könsidentiteter, mixar, you name it, alltså 100%. Jag bara generaliserar mycket för att ni ska förstå min point, att jag tycker typ att det är sjukt tråkigt. Speciellt när man köper en sån här kalender som ändå är relativt dyr. Och så får jag liksom flera av luckorna är liksom direkt, den är inte gjord för mig ens. Den är inte framtagen för att jag ska tycka om dem. Det tycker jag är tråkigt.
Jag hade dock gärna sett fler manliga adventskalendrar, för att jag vet att det är jättemånga som skulle tycka att det var roligt. Så är det med det. Lucka nummer 14. Nu ska jag släppa det. I lucka Ultra Facial Toner. Det är samma sak här då med Ultra Facial Cleanser. Jag tycker den här serien är jättebra, återfuktande, väldigt snäll, passar typ alla. Nu har jag mycket förtroende på att vi kommer få facial creamen också. Kom igen, you got the skills. Still makes me angry. Med det sagt, de produkterna som inte passar dig, så är det ju med alla adventskalendrar, ge dem till någon annan. Fredrik kommer få dem där, jag kommer bli jätteglad. Sedan är det bodykroppen. Det här är Creme de Corps, det är alltså kroppskrämen som Kiehl's har, alltså den är superomtyckt och väldigt, ja den är väldigt bra. Ingenting super speciellt om jag får tycka så, men den är väldigt återfuktande och fint, irriterar inte mina eksem, ingenting sånt. So I like that. 16. Oh, jag har fått deras Ultimate Strength Hand Salve. Salve. Det är alltså deras lite fetare handkräm. Och den verkar vara i fullstorlek, 30 mil. Någon jävla fullstorlek ska vi väl få ändå när vi har betalat de här pengarna för kalendern, tänker jag. 17. I 17 så har vi... Åh, det här är en relativt ny produkt från Kiehl's som är väldigt, väldigt omtyckt, och jag har inte testat någonting, för att jag använder en annan retinol som jag är väldigt nöjd med, och jag är väldigt försiktig med retinol, men det här är deras Retinol Skin Renewing Daily Microdose Serum. Retinol är vitamin A, det är alltså en, retinol är retinol. Det här är ingen kurs hörni på vad retinol är. Sorry, jag ska hålla käften. Peptider, ceramider. Tydligen en väldigt, väldigt snäll retinol som man kan börja med relativt omgående och trampa upp ganska fort. Bra storleken åt 10 ml tycker jag. Jag önskar att alla typ serumen slash så här hade kanske varit i den här storleken i alla fall. Samma sak med typ, du vet, masken och så. Då hade jag varit betydligt mer nöjd. Men superkul just eftersom det här är en relativt ny produkt också. 18. Mamma's getting high. Åh, älskar Kiehl's Lip Balm. Även den där i fullstorlek, vi brukar alltid få den. Jag behåller den alltid. Det är ett jätte trevligt läpp alltså. Really like it. 19. Där har vi den. Nej, det har vi inte. Vi har masken, fan. Clay-masken. Det här är Rare Earth Deep Pore Cleansing Mask med Amazonian White Clay. Det är en djuprengörande exfolierande mask. Den är inte riktigt för mig, den är ganska rivig, ganska... Alltså min hud som är både torr, lite eksemdragig och så, är inte de här Deep Pore Cleansing maskarna någonting egentligen för mig. Men den här är ju också väldigt populär, det måste vara en av Kiehl's bästsäljare. Bra storlek också. Jag hade som sagt hellre fått avokadomasken i den här storleken som vi har fått tidigare. Jag kan också säga att de flesta av de här produkterna är de produkterna vi brukar få. Jag tror inte, det är inte många saker som är nya. Retinolen kanske, den här Oil Free brukar vi inte få, tror jag. Och den första luckan som vi... Som vi öppnar den nya krämen. Sedan har vi i lucka nummer 20 deras vitamin C serum. Och där är det ju samma sak, för att jag vet redan att vitamin C-produkterna från Kiehl's inte funkar för mig. Powerful Strength Line Reducing Concentrate. Den är en riktigt bra storlek. Det är 12,5% vitamin C och hyaluronic acid. Jag vet inte om det är starkt eller inte, men i alla fall vitamin C eller ascorbic acid. Ja, de funkar i alla fall inte för mig. Jag har testat Kiehl's vitamin C-produkter. Men som sagt, jag är ganska känslig för vitamin C, så jag skulle inte säga att det är Kiehl's fel. Sedan är det lucka nummer 21. Där var den! Ja! Den här jag menar att jag tycker väldigt mycket om, som jag pratade om förut, med Calendula. Det här är deras Calendula Herbal Extract Toner. För det första så är den gjord egentligen för normal till oily skin, men jag tycker att den funkar alldeles utmärkt även med min torra hud. Den är ju alkoholfri, så den ska inte torka ut huden någonting. Jag tycker att den är väldigt lugnande och väldigt återfuktande, utan att kännas tung. Så jag gillar den här jättemycket. Den kommer jag absolut att behålla till mig själv. Lucka nummer 22, ja! Det var den här jag väntade på, och vi fick den i 28 ml, det är alltså i stort sett en fullstorlek. Det här är deras lite fetare facial cream ifrån Kiehl's, otroligt populär. Värd varenda liten krona. Fet kräm som ändå sjunker in väldigt snabbt i huden.
Men den är fet. De har också en lotion-variant av den här som jag också tycker jättemycket om. Men jag föredrar nu med den här krämen. Den är jättebra. Älskar. Så himla bra. Brukar alltid vara på erbjudande närmare jul på någon av typ allas adventskalendrar och sånt. Så jag brukar alltid köpa en. Men den här storleken är så bra att ha med sig. Jag älskar den här. Så glad. Två jättebra luckor här nu i rad. Sen så kör vi lucka nummer 23. Och det är deras Eyezone Treatment. Och det är alltså för underögat, inner corner, brow bone. Alltså brynbenet här. Och det är också ifrån deras Super Multi Corrective serie som vi pratade lite om tidigare. Och jag gillar den här mycket, mycket bättre då än vitamin C ögonserumet. Så that's nice. Och den här då är 3 ml. Visst, det uppfattas som lite, men fattar ni hur liten mängd man behöver av den här under sin ögonkräm? Så lite. Och sen i lucka nummer 24 så får vi se vad det är här idag. Där i är det deras Calendula Deep Cleansing Foaming Face Wash. Det är samma där serie som jag pratade om tidigare med tonen och det. Men jag tror inte jag testat face wash faktiskt. Kanske någon jätteliten storlek någon gång. Men inte direkt. Riktigt bra storlek också, 75 ml. Den kommer också räcka långt. Förutom mitt lilla ball på 3 luckor, 2 för män och en den där oilfree grejen, så tycker jag att det är en bra kalender. Jag tycker att, den är bättre. Oj oj oj, jag har inte tittat på förra årets video än. Men jag skulle vilja påstå att den är ungefär lika bra som förra året eller lika bra. Många, alla mina nästan favoritprodukter är med från Kiehl's, så jag tycker att det är en bra mix. Några saker hade jag sett annorlunda, men som sagt, jag tycker att det här är ganska standard när man gör en egen kalender, alltså för sitt egna märke och inte ha massa olika märken. Så Kiehl's får ändå en tumme upp av mig. Det vill jag säga, det tycker jag verkligen att Kiehl's får. Och jag kommer absolut behålla faktiskt ganska mycket av de här produkterna, för att jag tycker verkligen väldigt mycket om Kiehl's. Så bra jobbat ändå tycker jag. Kalendern är också fantastiskt vacker och det får de en stor applåd för. För den är så himla fin. Hoppas att ni gillade den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Som sagt, om ni är sugna på att handla någonting, kolla alltid reklamlänkarna under mina videor. Så blir jag jätteglad. Ha en fantastisk dag, så syns vi igen snart.